onsdag möts Brommapojkarna och Örebro. Matchen är inte gammal när BP ska få en riktig smakstart i Olof Guterstam som snor åt sig bollen och in i ÖSK straffområdet inlägg, och där är Mauricio Albornoz som gör sitt första allsvenska mål. En riktig smakstart för Brommapojkarna. Redan i den andra matchminuten så är det 1-0 på Grimsta. Mauricio Albornoz.